Hej på er! Nu är vi inne i det andra avsnittet för tema utbrändhet. I det här avsnittet så har jag faktiskt intervjuat en kille som har egna erfarenheter av utbrändhet och även en psykolog som kommer ge sitt perspektiv på utbrändhet. Och där kommer jag även kommer fråga om just det här med statistiken, hur stort det egentligen är. Så fortsätt titta! Psykologen jag intervjuat heter Ammar och det som är speciellt med Ammar är att dels ägnar han sin tid åt klinisk praxis som till exempel KBT, alltså kognitiv beteendeterapi. Men han ägnar sig även tiden åt utbildning om konsultarbete. Och för att sätta pricket över i-et så gör han även vetenskapligt skrivande och forskning. Ammar har väldigt speciellt intresse för politisk psykologi. Och den här nyfikenheten har lett honom till att han har studerat faktiskt politisk psykologi i Stanfords universitet. Den personen jag intervjuat är Emanuel Nilsson. Och det som är specifikt med Emanuel är att när han var 21 år gammal så blev han utbränd. Emanuel är nu 24 år gammal och han har alltid varit en entreprenör. Men det han har kompletterat sin entreprenörskap med är föreläsningar. Och föreläsningar har kommit när han blev frisk från sin utbrändhet. Där han vill komma ut och hjälpa fler att inte hamna i den sitsen som han hamnar. Och nu har jag intervjuat och frågat och bett honom att berätta mer om sin utbrändhet. Definitionen för utbrändhet? Utbrändhet? Man skulle kunna säga att det finns ingen enighet kring definitionen på utbrändhet. Både i det populära språket som det här har myntats just från engelskan burnout till utbrändhet. Men även i det vetenskapliga litteraturen så hittar man inte riktigt ett och samma begrepp som dyker upp utan snarare ett antal olika begrepp kring den här problematiken. Och då ser man allt från utmattningssyndrom som oftast då kliniker, psykologer och läkare benämner det där de ser det. Eller andra namn som emotionell utmattning och så vidare. Men det som är gemensamt, om man skulle då beskriva vad det här innebär, är att det finns olika nivåer av utbrändhet man skulle kunna närma sig begreppet. Den här individnivån som psykologerna ofta sysslar med är den nivå där vi ser ett antal olika symptom eller problembeteenden. Så en grupp sådana symptomer som vi ser och som jag ser här är framförallt de kognitiva problembeteenden eller symptom. Till dessa tillhör framförallt koncentrationssvårigheter. Alltså de jag möter först när jag gör kartläggning av problematiken när man får söka hjälp, eller hur? Så ser man att dessa människor har svårt att koncentrera sig och uppehålla uppmärksamhet vid en och samma aktivitet. Och är det så att man har inte fått vila tillräckligt och återhämtning så är det klart att det blir svårare också att koncentrera sig och även minnas. För minnesstörningar är också till de vanligaste problemen när människor söker hjälp för just utmattningssyndrom. Till en annan sida av just psykologiska symptomen är de känslomässiga. För det finns de som menar, som bland annat våra kända socialpsykologer Johan Asplund, som menar att det som kännetecknar utbrändhet framför allt är en känslobortfall eller en känslostopp. Jag brukar kalla det för en känsloförstoppning. Att det man har brukat göra och det man har gjort och de prestationer man har ägnat sig åt till, både arbetsmässigt men även kanske privat, så upplever man inte den interna belöningen. Att det inte blir lika njutfullt och belönande att ägna sig åt aktiviteter och vara sysselsatt. Så det är inte lika kul, eller hur? Så den känsloaspekten är på något sätt frånkopplad, eller hur? Att kreativiteten och initiativförmåga också rubbas, att man isolerar sig, inte är också tillhör det vanliga.
Å andra sidan så har vi en del kroppsliga symptom, eller hur? Den fysiologiska, somatiska problem som också dyker upp, och det är framförallt då tröttheten. Att exempelvis att du sover och går upp på morgonen men känner dig inte utvilad. Att även sömnen rubbas, att man vaknar under natten eller vaknar för tidigt eller har fått att somna. Så sömnstörningar är absolut ett av de vanligaste tecken på att det här att jag kanske håller på att bli utmattad. Utmattning och utbrändhet som sådant är ju oftast arbetsrelaterad, eller hur? Mm. Och så sammanlagt så skulle jag kunna definiera det som alltså det handlar ju om stress såklart, men det är inte vilken typ av stress som helst, utan har man exponerat sig för en långvarig återkommande stress, så utan att ha fått en god eller ordentlig, nödvändig återhämtning och vila, så sannolikheten att man utvecklar eller utbrändhet är stor, eller hur? Mm. Såklart det finns andra perspektiv på det här, de här organisatoriska, ju mer det är så arbetsrelaterat som exempelvis de människor som upplever låg känsla av kontroll och självbestämmande i sitt arbete också löper större chans att bli som du heter, utbrända. Ungefär så. Han må slänga ut, eller liksom bli utbränd menar jag. Berätta lite mer om det. Alltså bakgrunden är att jag egentligen alltid varit väldigt driven, velat mycket och haft massa små projekt igång från att jag varit väldigt liten. Och sen direkt efter studenten så drog jag igång mitt eget bolag, kände att jag hade gått i skolan tillräckligt nu och kände att nu är det dags att testa mina egna projekt. Så jag körde på med det i några år och det gick bra och det flöt på, men sen kände jag att det var någonting som inte stod rätt till. Det var en liten gnagande känsla inombords, så det var någonting som inte stod rätt till. Men jag kunde inte förstå vad det var, så jag körde på, det flöt på. Men sen växte de här symptomen starkare, jag började bli lättstressad för små saker. Jag kände mig yr, jag sov dåligt, jag kände mig trött och stel i kroppen. Men jag började komma på bortförklaring till de här symptomen, att jag kanske bara är lite yr för att jag är stel och så vidare. Så jag gick och skaffat mig ett högsänkbart skrivbord och större dataskärm, började gå på massage varje dag efter jobbet. Allting för att hitta snabba lösningar på ett djupare problem egentligen. Och det var egentligen när inte de här grejerna gav någon direkt lösning, så jag började tänka att man kanske är lite sliten ändå liksom. Man kanske har kört hårt i många år nu liksom, redan från skolan liksom. Så jag var ledig en sommar och tänkte att om jag är ledig en sommar så kanske allt blir bra liksom. Men efter den sommaren så kände jag mig inte utvilad överhuvudtaget. Tvärtom, jag kände mig mer sliten än innan sommaren. Men optimist som jag så tänkte jag att några veckors semester borde ändå gjort skillnad. Men jag var direkt inne i det gamla mönstret. Jag var yr, lättstressad och så vidare. Och det blev bara värre och värre ganska snabbt. Och ett par månader efter den här semestern så kände jag att kom jag till en dag där det öppnade upp sig en liten lucka där jag kunde ta det lite lugnare, och då kände jag ändå att det inte är värt längre. Det är inte värt att gå en dag till och må så här dåligt för jobbets skull. Så jag kastade in handduken och var ledig från jobbet i ett par veckor. Försökte fokusera bara på att återhämta mig. Och efter de här 2 veckorna så gick jag tillbaka och jobbade igen och tänkte, som sagt, optimist som är att det går nog att jobba på lite igen liksom. Men där fick jag ett rejält bakslag igen och insåg att det är nog illa på riktigt här. Då insåg jag att jag behöver hjälp. Så först då gick jag till läkaren och blev sjukskriven som utbränd. Mm. Jag tänker på när du säger att du försökte vila och så. Hur gjorde du då under de här lediga tiderna? Alltså, när jag väl fick den här luckan där jag kunde liksom slappna av lite, då var det som att allt man har gått och burit på bara brakade loss liksom. Så att för det första var man ju helt ur balans liksom. Hela kroppen och hela tanken var ju helt ur balans. Man var trött, men man kunde inte sova liksom. Så jag hade konstant ångest. Kroppen var så ur balans på alla möjliga sätt. Jag har aldrig upplevt mig så ur balans och så slutkörd egentligen. Vad var det som gjorde att du liksom ändå fortsatte även om du kände signalerna, så att liksom du ändå kunde ignorera? Alltså grejen är nog att jag har nog alltid känt att men det är nog bara att köra liksom. När det var tuffa perioder så har jag alltid liksom tagit en växel till och kört på och tänkt att det löser sig.
Och det här är egentligen enda gången det inte har hjälpt. Liksom. Enda gången det inte har varit en bra strategi. Så att det var ju dels att jag inte hade tid. Jag kände inte att jag hade tid. Jag hade många kunder att jobba åt och jag var ju mitt uppe i jobbet liksom. Och förstod ju inte allvaret av det. Jag tänkte, men lite yr, det är inte hela världen. Liksom, man tog en dag i taget. Det gick från att man liksom, man såg en vecka i taget, sen blev det en dag, sen fick man liksom bara okej, men den här timmen, nu klarar den här timmen nu. Så att man får ett väldigt tunnelseende. Man är inte vid sitt sinnesfulla bruk, långt ifrån. Så att det är ett väldigt läskigt tillstånd, även om det kanske inte bryter ut i en utbrändhet. Så ett väldigt läskigt tillstånd att ha många anställda i exempelvis, eller elever på en skola eller vad det nu kan vara, att innan det bryter ut det kan gå flera år där man blir successivt nedsatt liksom. Ta ogenomtänkta beslut och kanske slarva, gör mer skada än nytta och så vidare. Så att, det är väldigt lurigt tillstånd. Och det vi ser nu i samhället är att det växer problemet. Det växer och det går ner i åldrarna och det håller på att bli ett väldigt stort samhällsproblem, verkligen. Hur gammal var du när du blev liten? Ja, jag var 21 år då. Hur kändes det när läkaren liksom sa att du måste bli sjukskriven? Eller du liksom ska sjukskriva dig? Det var väldigt blandat. Det var ju svårt att förstå att man... Alltså grunden i var egentligen att jag kunde inte förstå att det kunde hända när man var så ung. Och det förstår jag, det är ju den reaktionen jag kan få ibland från vissa. Att man liksom förstår inte hur det kan hända någon så ung. Men det gav väl mig insikt i att det kanske kan hända. Det kan ju hända unga. Och det kanske handlar om att man har haft väldigt hög press under några år. Och att man faktiskt kan bränna av det ganska snabbt. Liksom. Så det gav mig helt nya insikter och tankeställare verkligen. Och på ett sätt var det skönt att få veta okej, det är det som gjort att jag mått så dåligt så länge liksom. För då kan man sätta fingret på det och börja liksom hitta en strategi för att hitta energi, nya strategier och ett nytt sätt att leva liksom. Så det var jobbigt, men samtidigt var det skönt. På flera sätt. Hur lång tid var liksom behandlingen efteråt? Jag var sjukskriven successivt under ett halvår. Men jag var aldrig helt sjukskriven, utan jag jobbade 25%, 50%, 75%. Tills jag på pappret jobbade 100%. Och på pappret var frisk. Men då kände jag att jag mådde ändå inte bra liksom. Och det var egentligen då jag bestämde mig för att jag måste göra något åt min hälsa på riktigt. Först då gick jag och bestämde mig för att sälja företaget till min kollega. Jag kände att jag behövde ett ordentligt projekt där jag själv kan få styra min egen återhämtning. Så jag sålde företaget till min kollega och lämnade det bakom mig. Och då hade jag egentligen ingen aning om vad jag skulle göra näst. Jag visste bara att jag måste fokusera på min egen hälsa den här gången för att någon gång kunna komma tillbaka och må bra igen. Hur kändes det då när du tog det beslutet? Det var också en sån där dubbelt beslut. Det var väldigt skönt på ett sätt, för då kunde jag bara fokusera på återhämtningen liksom, och ta ett ordentligt break liksom. Samtidigt så är det jättetråkigt att släppa någonting som man har lagt så mycket tid och energi på de senaste åren liksom, och som man verkligen trodde på och verkligen ville bygga något av liksom. Så det var väldigt blandat, både väldigt svårt och på ett sätt väldigt skönt också. Vad tror är anledningen till att man så gärna vill göra så mycket och packa på sig mycket projekt, så bara jag ska göra det här och ska göra det här och så? Ja, det är nog inte så enkelt. Det är ingen jätteenkel fråga och jag tror inte det finns något enkelt svar heller, utan jag tror det är väldigt individuellt. Jag har alltid drivits av att jag tycker det är så kul att vara igång, kul att göra mycket saker, och sen har jag alltid satt ganska höga mål för mig själv, för att jag stimuleras väldigt mycket och motiveras väldigt mycket av mål. Och har väl märkt att om jag sätter ett mål och så lyckas jag nå det, och så har jag satt högre och högre mål för mig själv liksom, för att trigga mig själv. Men jag insåg ju också att dels så får man bra resultat av att sätta höga mål, men den här gången fick jag ju märka av motsatsen, att jag satte kanske så höga mål så även om det gick väldigt bra så var det ändå inte i nivå med vad det skulle behöva vara för att nå mina mål. Så det finns en baksida på det där med att sätta för höga mål också. Jag tror att det är en balansgång där mellan att ha för låga mål och för höga mål. Någonstans däremellan tror jag det ger bäst resultat. Så att säga. Kan du känna idag att du har liksom hittat en balans på en nivå på bra balans på målen och så? Absolut, det har jag. Jag har märkt att jag är så enormt målinriktad. Så att när jag sätter ett mål då gör jag allt för att ta mig dit. Så jag har insett att just av den anledningen att jag är så målinriktad så måste jag sätta andra mål också. Jag måste sätta att okej, det här målet vill jag nå, men det får inte vara på bekostnad av min hälsa den här gången.
För det hade jag inte som mål innan, utan då var det bara de här målen liksom. Men nu är det jag vill må bra under tiden. Och det är det jag känner att jag har kommit fram till, att det finns enormt mycket ganska enkla sätt att prestera och samtidigt må bra. Och det är det jag föreläser om på företag, skolor och organisationer nu. Så att jag har hittat en del riktigt viktiga nycklar. Jag vill säga att jag vill säga så här, när kommer de och söker hos dig? När de börjar känna det fysiologiska eller hinner man det i tidigare stadier? Ja, det där kan variera otroligt mycket. Det finns de människor, alltså det som är ganska avgörande, tänker jag, just i den frågan, när söker man hjälp, är hur pass god självkännedom människor har. Det vill säga hur pass god förmåga att lyssna på sin kropp, sina kroppsliga signaler, men även de här emotionella och kognitiva som jag har nämnt. Så det kan variera otroligt mycket, och i vilken stadie, och utveckling, vilken stadie av problemet människor kommer hit. Så kan man säga. En annan central punkt i just när man pratar utmattningssyndrom är att det här handlar om ofta högpresterande människor som arbetar mycket, eller hur? Och att vad ska man säga, grupppsykologiskt, eftersom jag jobbar en del med grupper också, så finns det en kultur av grupppsykologiska mekanismer där vi värderar andra och värderar oss själva utifrån det vi presterar. Och i en sådan kultur, eller hur, så finner man en del antaganden om just att jag är mina prestationer. Vissa psykologer kallar det för prestationsbaserad självkänsla, och människor som har ett överskott, för mycket utav sådant är också de som löper större risk att bli utmattade. Och så att man skulle säga en överidentifiering med sina prestationer, både med den intryck och avtryck man vill lämna i en sådär allmänmänskligt syfte att förverkliga sig, framförallt när man inte får vila, återhämtning, regelbunden återhämtning, så kan det bli ganska allvarligt, så kan man säga. Okej. Vi går vidare. I tidigare, när jag kollat igenom statistiken och läst så är utbrändhet också, och mycket annat, väldigt vanligare bland tjejer än killar. Vad tror du det beror på? Jag vet inte. Alltså, om man tittar på den forskning som finns, så oftast är det så forskningen säger att vi saknar fortfarande evidens på vad är det som orsakar, vad beror det på, hur kan vi behandla och förebygga det. Så det finns en del kring utmattningssyndrom som vi inte har goda belägg för. Jag har ju såklart en del hypoteser till de könsskillnader som du tar upp, så finns det säkerligen en del andra parametrar och variabler som etnicitet och ålder och så. Men i den statistiken som jag tror Försäkringskassan mest har koll på, så ser man att början på 2000-talet, när det här med utbrändhet blev så aktuellt både i media och inom forskningsvärlden, så har antalet kvinnor varit betydligt, alltså mer än dubbelt så hög, de som har då sjukskrivit sig för just utmattningsproblematik. Och sen har det varit en tid där det här har stabiliserats, och nu ser vi de senaste åren, de 2-3 sista åren, att det här har blivit ganska aktuellt. Och de som driver forskning i fältet, framförallt stressmottagningen, Karolinska institutet, så menar de att den utveckling som vi ser idag de senaste 2-3 åren är ganska jämn, det vill säga att den ökar både bland män och kvinnor, men fortfarande är det betydligt fler, mer än, och det har fördubblats
de senaste 2 åren. Så vi ser människor som söker hjälp igen för stressrelaterad psykisk ohälsa. Och då kvinnor fortfarande. Olika hypoteser och analyser. Det finns den här normkritiska perspektivet som tittar på bredare och mer, vad ska man säga, mer bredare samhällsstrukturer, och då ser man, eller hur, hierarkier i samhälleliga strukturer som man kan tolka som patriarkala, förlegade könsroller som gör att arbetsmarknaden och arbetslivet är uppbyggt kring vissa manlighets- och maskulinitetsnormer och ideal som kanske gör att kvinnor får kämpa mycket mer för att anpassa sig till de här rådande strukturerna och så vidare, som gör att man kanske sliter mer och så vidare. Så det finns ju säkerligen något i dem, om man då tittar igenom dem kritiska glasögon, så skulle man kunna säga det. Samtidigt som det kanske har blivit också mer accepterat och mindre skambelagt att männen söker hjälp. Det vi vet är att männen, män då, kommer och söker hjälp i betydligt längre, alltså faser av stadier av utmattning. Medan kvinnor kanske är mer alerta och mer observanta på de här symptomen som jag har nämnt i början, och kommer i tidigare stadier av utbränning och så. Okej. En annan sak som jag också har läst och så är att just utbrändhet. Jag har ju alltid tänkt att det är vuxna för att de arbetar mycket. Men det börjar bli mycket bland de unga också. Varför tror du det är bland yngre? Liksom, vad gör vi nu? Vad är det som gör att vi också blir utbrända vid yngre? Återigen, alltså, vi vet inte, eller hur? Alltså, men vi har en del statistik, en del forskning, men det är de i gruppen mellan 16 och 25, framförallt då tjejer, som söker hjälp för stressrelaterad psykisk ohälsa, inte minst utmattningssyndrom. Och om man tänker på den här äldregruppen som jag också möter, som har varit med om en del i livet, eller hur? Och jag tänker, alla mina hypoteser, det är klart att de har haft mer tid att utveckla copingstrategier, det vill säga sätt att hantera och bemästra stress och de hinder som dyker upp i arbetslivet. De har utvecklat en bättre självkännedom och försonat sig kanske med en del av de här små orättvisor som också dyker upp, och kan helt enkelt hantera dem på ett bättre sätt än vad unga människor som inte har den erfarenheten kommer till arbetslivet och är otroligt ambitiösa. Och samtidigt kan man också titta på de här samhälleliga förändringar och vad vi återigen där socialpsykologen som är förtjust i, som pratar om den här tillgängligheten, att vi ständigt är uppkopplade och tillgängliga, som unga generationer säkerligen upplever. Och att det finns så många stimuli runt omkring oss. Jag vet inte om flera som tävlar om vår uppmärksamhet och som vi ständigt tvingas att sortera, och som gör det svårare att fokusera och stanna, göra en sak i taget, som det sägs, eller hur? Och stanna i nuet och behålla fokus. Så det är det som gör att man blir ganska lätt avledd. Så alla de här problemen och symptomen som jag har nämnt, alltså en del av dem sitter här
vår frontallob, eller hur? Och det är det vi kallar för exekutiva funktioner. Så allt det här som går ut på att planera, utföra aktiviteter, organisera och också försämras. Och när det blir så många stimuli runt omkring att det är så klart att det blir en kaos här i frontalloben. Det blir ju också svårt att sortera de här bitarna och inte minst prioritera vad som är viktigt just nu. Vad är det som jag behöver lägga min fokus och uppmärksamhet på. Så att, svara det frågan ungefär. Ja, absolut. Ja. Det finns ju som sagt inga så här rätt och fel. Eller allting är ju... Som sagt, jag vet inte, men det här är en hypotes och vi pratar om det. Så, ja. Den sista frågan. Om man känner det här, de här symptomen, att man är kanske utbränd och så. Har du några tips på vad man ska göra? Alltså det finns massor med tips om man tänker så här på individnivå, eller hur? Men jag tänker de stora förändringar och tillhör också de här bredare samhälleliga strukturer där jag tänker också psykologer behöver bli mer både lyhörda och mer aktiva, eller hur? Och uttala sig om. Först och främst, när du pratar tips på kanske individnivå, så tänker jag såklart att det handlar om att träna upp förmågan att vila och återhämta sig. De människor jag möter, även när jag föreläser om stress och så jag försöker vara väldigt tydlig med det här att inte allt det vi gör i vilosyfte har verkligen den återhämtningseffekt som krävs för att vi ska prestera och känna att batterierna är laddade och duger under den prestationen som det ställs krav på oss och som vi ställer krav på oss, eller hur? Så att det börjar ju såklart med att stanna upp först och främst. Och bara det kan vara ibland så otroligt svårt för vissa människor. Att börja gå långsammare för vissa människor kan bli en stor aha-upplevelse. Titta, jag kan faktiskt styra min kropp och det gör någonting med mig när jag börjar gå långsammare, äta långsammare. Nu när det är så vårigt ute och man kan ta promenader i det fina vädret och så börjar man iaktta och observera det som sker just nu när naturen växer och allt. Så bara det för vissa. Så jag är väldigt noggrann med att såklart eftersom vi vet fortfarande inte vad är det som funkar i de här behandlingsprogrammen och metoderna som det finns ett antal olika. Men det vi vet med goda belägg är att det är fysisk motion och träning som är bra för vår psykiska hälsa, inte minst för det stressrelaterade utmattning problematiken. Så att, men i det här fallet så tänker jag att det finns en fara att just för det här är ambitiösa människor som vill vara duktiga att föreskriva just fysisk träning och motion, men ibland är det här enkla när det enkla blir det svåra, så att ta en promenad och som jag säger börja gå långsammare och bli mer lyhörd och observant både på det som sker inom mig och utanför mig kan vara en god början. Sen som sagt, de här bredare perspektiven, de politiska inte minst, om man tänker sig bara, vi vet att upp till 90% av de som söker sig till primärvården till första, eller hur, söker för inga somatiska anledningar. Trots det så behandlas dessa människor främst medicinskt. Så det där ser ganska, för mig ganska alarmerande, att vi kanske behöver omstrukturera våra resurser utifrån det behovet som människor har idag. Inte minst om vi tar exemplet med primärvården där man söker sig. Och med det jag arbetar utifrån kognitiv och beteende
nykterhetsterapier så vet vi också att de är ju betydligt kostnadseffektivare än antidepressiva medel som skrivs ut på våra vårdcentraler. Så även de förändringarna, tänker när du säger tips, så tänker jag är otroligt viktiga för att göra något åt det här. Ungefär så. Ja, jag tackar jättemycket för att du har ställt upp. Tack själv. Så får vi hoppas på att vi kan hjälpa fler. Det hoppas jag också. Riktigt viktiga nycklar faktiskt. Är det någonting du skulle vilja dela med dig? Absolut. Jag går in lite djupare på det här i föreläsningen givetvis, men jag har egentligen kommit fram till 4 områden som jag märker vi tänker rätt fel många gånger. Det första är sund egoism, och det är precis det som den här infobroschyren eller infovideon på flygplan. Om det händer någonting, se till att ta på din egen syrgasmask först för att kunna hjälpa de som sitter bredvid. Det handlar om att föra sig själv i säkerhet för att kunna finnas till för andra. För mår inte du bra, då mår inte din omgivning bra. Så att lite de frågeställningarna har jag lekt lite med i mitt eget huvud sådär, och har skrivit ner lite i min föreläsning och berättat lite mer djupare om. Och det går hand i hand med prioriteringar, att lära sig prioritera det som är viktigast. För det är lätt att man hamnar i ett skede där man tror att det som är bråttom är viktigt. Och liksom det är viktigt att inte vara så stressad så att man missar prioriteringar. Liksom. För det kan vara vissa grejer som är jätteviktiga. Och vissa är inte alls viktiga, men det är lätt att det hamnar på samma nivå många gånger. Liksom. Så att lära sig prioritera. Och det kanske inte handlar om att göra många saker, att göra saker snabbt i första hand, utan det handlar om att göra rätt saker. Undvika låtsasstress är det tredje området jag pratar om. Och då menar jag den stressen som inte fyller någon funktion. När vi låtsasstressar så känner vi oss produktiva, men vi själva verket slarvar, tar ogenomtänkta beslut och kanske gör mer skada än nytta. Så att identifiera sin låtsasstress helt enkelt, för den här låtsasstressen som vi har i våra liv, den tar enormt mycket energi. Jag märker det nu när jag inte stressar överhuvudtaget längre, så märker jag att jag har enormt mycket mer inspiration och energi kvar när jag väl har jobbat en hel dag. Men innan så liksom var man kan man vara ganska slut ibland emellanåt liksom. Så att den låtsasstressen ger mer negativa effekter än det positiva man får ut, även om man sparar lite tid här och där liksom. Men sen får man kanske ändå vid något rödljus eller en kö någonstans att undvika den låtsasstressen. Och sen fjärde, det är ju återhämtning. Och då är det egentligen återhämtning både det lilla och det stora. Det kan vara en bensträckare, en paus, återhämtning efter jobbet eller skolan, helger och semester liksom. Innan såg jag återhämtning som ett hinder för mig att nå mina mål och utvecklas. Men jag inser att det är tvärtom, att det är många gånger nyckel till framgång att på ett effektivt sätt kunna hålla sig i form. Så att jag har ändrat om många tankebanor, och det är mycket tankevurp framförallt på de här 4 områdena som jag gillar att föreläsa om, så att säga. Hur är det nu? Kan du se liksom, kan du komma på dig själv att oj shit, jag har hamnat i samma gamla tankemönster, eller hur det är? Alltså det är klart det kan hända, men absolut inte i samma utsträckning som innan, utan nu försöker jag att liksom, jag lever efter det jag föreläser om. Och märker att håller jag mig till de här 4 områdena, då märker jag att då klarar jag så mycket mer. Då klarar jag av att jobba med det jag gör, jag klarar av att ha engagemang och liksom olika. Så jag orkar då liksom. Så för mig är det helt väsentligt för att orka idag. Att jag lever som jag lär, så att säga. Kan du känna allt det liksom som har hänt innan? Kan du känna att det liksom ändå har varit värt det? Eller känner du att det liksom ångrar det? Jag skulle säga att det har varit värt det, faktiskt. Sen känner jag av det varje dag, och ibland så slår det mig att varför var jag tvungen att göra det här? Liksom? Varför kunde jag inte vara visad från första början? Liksom? Men resumerar jag alla erfarenheterna och insikterna och möjligheterna som kommit efter den här erfarenheten och jämför det med allt det negativa som jag fortfarande får leva med, så är övervägande det positiva. Så det är det som är min content egentligen när jag vill ut och föreläsa och prata om de här frågorna. Det är just att få folk att i förebyggande syfte inte behöva gå igenom det här. För att när man väl har smält och väl har brutit ner sig själv så långt, så tar det så lång tid att återhämta sig. Så kan man få de här fördelarna och insikterna, tankeställarna och lärdomarna och fortfarande ha kvar liksom hälsan. Liksom. Då är det enormt mycket mer värdefullt. Liksom. Träffar du många ungdomar idag som liksom kommer och berättar om din historia? Eller om sin historia, menar jag? Ja, absolut. Både via mail och även när man är ute på föreläsningar så
är det många som kommer fram och säger att liksom, jag känner igen mig. Liksom. Och det är lite läskigt tycker jag. Det är så många som känner igen sig. Så det är ett stort problem. Och även om, som jag sa innan, det är kanske inte alla som är lika dumma som jag och pressar sig över gränsen och fortsätter. Men just att gå där innan är väldigt förödande också. Och skapar väldigt lite värde i livet. Men gör att man mår väldigt dåligt. Liksom. Så att även där, som sagt, det kanske inte är så stor risk att alla går in i väggen. Men liksom att ligga hela tiden och pendla där uppe där man mår väldigt dåligt är väldigt onödigt faktiskt. När det finns enkla lösningar. Liksom. Skulle du säga, eller om vi säger så, vad är ditt bästa liksom, till alla ungdomar och alla de som kollar på det? Liksom, vad är det liksom, om en sak, du fick bara välja en sak som du ska tänka på, vad hade du tagit då? Då skulle jag ta det som egentligen är grunden i alla de här 4. Det är att gå till botten med varför man gör saker. Vad är syftet, vad är målet med det jag gör? För kan man bottna i syftet med vad man gör, då hittar man ofta en sundare drivkraft. Liksom. Och då brukar jag ta som exempel mitt eget företagande kan man ta som exempel. Att varför driver jag företag för? Ja, men då inser jag att jag gör det för att jag tycker det är roligt, stimulerande. Ja, men varför måste jag göra något som är roligt och stimulerande för? Liksom? Jo, men jag vill ju må bra. Liksom. Så någonstans när man gräver det här så landar man i, ja men jag vill må bra. Det kommer nog de flesta fram till. Sen har man väldigt olika vägar för att komma till det. Och då inser jag att jag har ju slitit ut mig totalt för att i grund och botten vill jag må bra. Men det är för att jag inte har gjort den analysen innan och insett okej, det är för att jag vill må bra jag gör allt det jag gör. Så kan man gå ner till varför man gör saker. Liksom. Varför gör man en viss idrott? Eller varför jobbar man med ett visst arbete? Varför går man en viss utbildning? Varför ägnar man sig åt det här engagemanget? Liksom. Att vara tydlig med varför jag gör det här. Och då, som jag sa innan, det här med sund egoism och prioritering, lära sig säga nej. Liksom. Att, vet man varför man gör saker, då blir det lättare att liksom se till sin egen hälsa. Det är lättare att prioritera. Det är lättare att ta det lugnare. Det är lättare att hitta återhämtning mellan. För det är ändå grunden till allting. Varför gör vi någonting? Och då hittar man också en meningsfullhet till det man gör. Och då har man också mer energi, tror jag. Och då har man det, alltså, då blir det som grunden till att få en sundare drivkraft. Så det tycker jag är det absolut viktigaste. Du, jag tackar jättemycket tack för själv, att tack själv. du ställt upp. Och, alltså, om man vill ha dig, boka in dig som föreläsare, var går man in då? Då går man in på www.emanuelnilsson.se och skickar ett litet mejl till mig på emanuel@emanuelnilsson.se eller ring mig på 0768 844 827 så kommer jag jättegärna och kör min story. Härligt! Gött! Utbrändhet, det är inte så enkelt. Mycket för att det här med utbrändhet, det är inte så enkelt. Och jag inser att många förstår inte att man är utbränd förrän det har gått för långt. Vi fick ju även bekräftat från Ammar att ja, det är ganska många som blir utbrända och det börjar bli mer och mer vanligt. Men efter att ha tänkt till lite så funderar jag på att, eller jag tror att det är så här att de som blir utbrända beror på att de är väldigt dåliga på att känna efter själv. De har väldigt dålig självbild och lyssnar inte på sin kropp helt enkelt. För det handlar väldigt mycket om att lyssna på sin själ. Även kroppen men även sin själ. Och det börjar ju oftast i själen. När det kommer ut i kroppen då har det gått ganska långt. Alltså när det liksom påverkar kroppen rent fysiskt. Då har det gått en ganska lång bit. Så jag tror det är verkligen att man måste lära sig att känna sig själv och man måste lära sig att känna efter hur man mår. För när du kan känna av de här signalerna så kan du hantera dem och kan du liksom tidigare uppmärksamma det. Och då behöver du aldrig komma så här långt. För att, som jag sa i tidigare avsnitt så vi människor, vi tål stress. Vi kan liksom hantera stress. Men det handlar om att man ska kunna återhämta sig också. Att man måste få den tiden att har man stressat i 3 veckor, ja men då kanske du behöver en semester på 3 veckor efter det. Och det är där människor oftast är dåliga på att känna sig själv att oj, jag kanske behöver en återhämtning och istället pusha sig själv ännu mer och ännu mer och ännu mer för att man
liksom inte känner av de här signalerna. Man lyssnar inte helt enkelt. Och mycket tror jag beror på att självbilden inte kanske är den bästa. Så självbild, tänk på det. Hur är din självbild mot dig själv? Hur ser du på dig själv? Lyssna på dig själv helt enkelt. Och det är väl den största lärdomen man kan ta av de här intervjuerna. Att börja tänka på dig själv. Våga lyssna på dig själv. Och det är inget fel att faktiskt ta semester och vila och faktiskt liksom tacka nej till saker och ting. Det var allt för detta avsnittet. I nästa avsnitt så blir det sista avsnittet för tema utbrändhet. Och där kommer jag faktiskt sammanställa allting. Jag kommer liksom ta reda på det här som jag pratade om, självbilden. Jaha, men vad innebär det då att liksom lyssna på sig själv och ha en bra självbild? Så jag kommer liksom rabbla upp lite tips där eller ta reda på tips och lite hur man kan gå vidare och en sammanställning på om man känner att jag mår inte så bra, jag kanske kan vara utbränd. Hur går man vidare? För att det är också en sak att har man konstaterat att man inte mår så bra så har man kommit väldigt långt. Men då är nästa fråga, hur gör jag sen? Och det ska jag ta reda när det gäller om utbrändhet. Så till nästa vecka så önskar jag er faktiskt en fantastisk vecka. Så ha det bra. Hej! Om du har fler frågor eller funderingar så är det bara att skicka ett mejl till adressen nedan. Annars får du jättegärna kommentera och tycka till.